Hej och välkomna till Teknikveckan. Peter Esse här och tillbaka i soffläge. För några veckor sedan så visade vi ju hur Sonos Beam fungerade med 5.1 ljud och det är nice. Nu har det kommit något som är ännu mer najsigare, men innan dess lite reklam. För genom att använda våra affiliate-länkar till Hifi-klubben som finns i beskrivningen så vinner vi båda två på det. Du genom att du får en kompetent återförsäljare av dina ljudprodukter med egna butiker som du kan gå in och lyssna och känna och klämma och ställa frågor. Och vi på Teknikveckan får en liten slant för de köpen du gör. Och där var jag tillbaka i mitt något mindre kommersiella jag. Produkter. Vad betyder de för vårt välbefinnande? Det finns ju prylar som är nice to have. Det finns saker som inte är så nice to have. Och sen är det ju saker som vi är beredda att lägga rätt så mycket tid och energi och pengar på för att få sådär riktigt bra så som vi vill ha det. Och mycket där är ju ljud. Och det finns få saker som ger så mycket tittare som när jag gör video om just ljud och bild. Och kanske då ljud som är uppkopplat. Så Sonos är ju väldigt populärt. Provade och visade Sonos Beam ihop med att koppla in Sonos subwoofer och bakhögtalare. 25 000 har sett den videon än så länge. Och många frågar ju efter om det finns något större. Och det har ju funnits något större än Sonos Playbar. Men den har ju varit lite föråldrad. Så därför så tog man fram Sonos Arc. Klädd i ett tyg så här och det blev premiumkänsla redan från början. Och här så har vi den då. Ett styck soundbar för 9000 kronor. Vad får vi då för detta? Jo, i den här har vi ett fullfjädrat 5.0 system. 5.1 och vi kopplar in den. Och det vill man ju göra, kan jag avslöja. Men innan det så de här 5 högtalarna är egentligen betydligt fler. För att här så har vi då en styck liksom bakhögtalare. Så. Det är så bak det kan bli på ett sånt här system. Om man inte kopplar in de fysiska bakre högtalarna. Det är om det senare. Här har vi faktiskt 2 högerhögtalare. En som går dit och en som går dit. Här så har vi 3 stycken centerhögtalare. Och likadant här då så har vi 2 vänsterhögtalare och sen en då som ska jobba och få det bakre ljudet så mycket det går då. Sen så på ovansidan så har vi då Atmos-högtalare. Och Atmos är ju någonting som kanske denna mer än någonting annat introducerar i våra hem. Det Atmos-högtalarna gör det är att de skickar ljudet upp i taket och sen tillbaka ner i soffan är ju tanken då. Det kan aldrig ersätta, lika lite som sidohögtalare kan ersätta bakhögtalare så kan de aldrig riktigt ersätta om vi faktiskt sätter högtalare i taket. Men det är ju en helt annan historia än att koppla in bakhögtalare. Till skillnad mot då bakhögtalarna som kan ersätta dem på sidorna så finns det inget sätt att faktiskt säga till den att nu har jag takhögtalare. Utan det är de här högtalarna på ovansidan som gäller. Skulle vi då köra ett helt vanligt 5.1 system eller 5.0 då är det lite beroende på om man har subben eller inte. Så kommer de ändå att hjälpa till med vissa undertoner. Så att de här uppåtriktade högtalarna är inte helt waste om du inte har Atmos. För det är inte helt lätt att få igång Atmos. Vidare så har vi en lysdiod här. Som visar om den är på eller av. Den går att stänga av om vi inte vill att den ska lysa. Här nere så har vi en IR-sensor. Som kan skicka vidare signalen bak här. Så den kan styra tvn eller om man har någon box här bakom. Mer här bakom så har vi en styck HDMI-utgång. Inte 2 tyvärr. Så det går liksom inte att koppla in en enhet direkt till denna om det skulle behövas. En styck synkknapp Ethernet. Den har ju givetvis trådlöst nätverk. 2,4 GHz. Inget 5,0 GHz där inte. Och jag kan faktiskt förstå varför. Den här behöver ju mer räckvidd än bandbredd. Det är liksom ingen video som strömmar genom den här utan det är ju ljud. Och 5 GHz har svårare att ta sig igenom väggar och sånt där. Sen har vi också en strömkabel. Här har vi hål om vi vill montera den i väggen. Det krävs extra tillbehör för att göra det kan jag säga.
Utseendemässigt är den 114 centimeter. Det är många centimeter det. Det är precis så att den liksom alignar det här med 55-tums tvn. Här är mikrofon för röstassistenten om vi vill använda Apple HomeKit. Här har vi röstassistenten Google Assistant eller Alexa. Den är ju såklart också då en AirPlay 2-högtalare. Det ska vi inte glömma. Men ingen Siri på den. Vi har play pause. Vi har volym upp, volym ner. Ser ni där att den reagerar på tvn. För att du kan ju så att säga styra tvn. Inte nog med att tvn skickar ut ljudet till den här. Så kan du även styra tvn med röstkontrollen här. Appmässigt då så är det den nya appen som gäller. Den släpps den 8 juni. Den är rätt lik den gamla. Det är mycket under skalet mer stöd för mer högupplöst ljud och sådär. Men också lite mer personliga rekommendationer och så vidare. Nya appen är ett krav för att använda Arken. Och har du några väldigt gamla enheter så går det inte att kombinera. Då får du använda både gamla och nya appen simultant. Eller inte simultant, men ni fattar, parallellt. Inställningsmässigt här först så, ja, här ser ni att de här är ihopkopplade. Arken ihop med Sonos högtalarna One SL bak där och subben. Hur man kopplar ihop det, det är jätteenkelt. Det kan ni se i videon som jag gjorde om Beam och Surround. Så att kolla på den om ni vill göra det. Lite equalizer här. Har inte rört det så mycket. Surround-ljud. Här kan vi ändra lite tv-nivå, musiknivå. Och varför vi nu skulle vilja ha det annorlunda. Balansera högtalarna där bak. Det ställer in hur nära de ska vara. Det är ju ingenting man gör med bara Arken då. Utan det är bara om det är ihopkopplat. Här finns lite hemteater. Hemteater. Fint ord. Det är ingenting som jag kollar på. Skulle det av någon anledning dialogen vara lite fördröjd eller så går det att ändra här. Ljudfördröjning. Ingenting som är så intressant. Konfigurera tvn. Trycker vi här så kommer den att konstatera att den är ihopkopplad med rätt kontakt. Det vill säga ARC-kontakten. Audio Return Channel. Så ARCen ska in i ARCen så att säga. Vi kan stänga av IR-signallampan där då. Vi kan stänga av IR-repeater. Konfigurera fjärrkontrollen om det är igång. Statuslampan. Den kan vi stänga av. Touch. Kontroller kan vi stänga av. Det som är mest intressant då är om vi kollar på här uppspelare då, så har vi möjlighet att förbättra själva dialogen. När de pratar så blir det mer tydligare på något artificiellt sätt. Vi kan också sätta igång nattljud på. Vid lägre volymer betonas ska vi se, tysta ljud och höga ljud undertrycks. Det vill inte vara ett högt ljud där. Så. Är Sonos Arc någonting att ha? Ja, det är det ju såklart. Beamen kostar 4,9. Sonos Arc kostar 9. Nästan dubbelt så mycket då. Nästan. Den har ett sjuhelsike ljud. Det första som vi märker när vi då uppgraderar från Beam till Arken, det är att liksom bredden, det dynamiska omfånget blir bättre. Det är nästan som du har en hemmabioanläggning och så byter du från liksom vanlig stereoljud till så här att den ska simulera en orkester, alltså konserthall och sånt. Det finns ju många sådana inställningar. Den är ju stor som bara den. Och ja, det är ju härligt att ha så här i vardagsrummet. Jag kan inte nog betona att det är en fin högtalare av sig själv. Men har du kopplat in subwoofen så kommer du aldrig kunna gå tillbaka. Så om du tvekar, om du har pengarna och köpa både Arken och subwoofen för runt 18 000 kronor ihop. Ja, släng in bakhögtalare också då så att du kommer upp i en 25. Sådär, lite beroende på vilka du väljer. Då blir du väldigt, väldigt, väldigt glad kan jag säga. Det är mycket härligt att sitta och lyssna på. Men det är ju ett stort men här i den här vardagsrummet. Ja, nog att det går att brassa på favoritmusiken från ungdomens animefilmer så här när jag jobbar hemifrån.
om man har Beam eller Sonos Arc på SVT Play eller till och med någon liksom Netflix-serie. Nej, det kommer inte märka så stor skillnad. Dessutom så är den väldigt stor för det här vardagsrummet. Klassisk också är ju en sån här tv då som köpte för några år sedan. Den klarar ju inte Dolby Atmos på något sätt. Om jag kopplar in Apple TV eller Xbox One som har Atmos-stöd så kommer det inte ut på det sättet. Det är därför vi inte ens har börjat prata om Atmos. Men vi har ju en våning till. Här tror jag den hamnar mer i sitt rätta habitat. Men jag ska berätta en liten hemlighet. Jag gjorde en video om när jag gjorde hela den här hemmabiorummet eller tv-rummet eller vad man nu väljer att kalla det. Man måste ju ha en projektor för att få kalla det hemmabio enligt vissa nämligen. Men sedan dess så har jag inte faktiskt... jag har inte brytt mig om att liksom finjustera de här högtalarna och Atmos-högtalarna. Faktiskt inte, jag monterar upp dem en gång, men efter att jag målar dem i taket så står de där nu. Där och där. Så då är det lite så att jag kanske inte är beredd att lägga den tiden det krävs för att vårda en riktig hemmabioanläggning. Så vi ska se här vad den här kan ge. Och här så har vi en splojsans ny Samsung Q LED 800 8K. 75 tum. Jag sa till Samsung, kan ni skicka en liten tv? Allt jag behöver är eARC just för att visa Atmos-möjligheterna. Och då skickar de 75 tum. Tack David, tack. Nej, stort tack David för att du löste detta. David på Samsungs PR-byrå. Alltså... vad snabbt det gick att få ner den här tvn hit till Malmö för det här testet. Kommer en recension på den också. För som jag nämnde innan så krävs det sin lilla tv för att leverera Dolby Atmos. Dels om du har det inbyggt i tvn. Men dels till exempel från Apple TV eller från Xbox One. PlayStation 4, det kan du glömma. Det finns vissa som säger att det ska gå, men jag har inte hittat någon officiell siffra på att det ska göra det. Siffra. Text. Inte heller när jag provat själv så har jag lyckats få Atmos från den. Så Xbox One, Apple TV är din vän om du inte har det inbyggt i tv. Vi ska koppla in den här nu och se om vi kan få igång det. Först ska jag visa vad som måste aktiveras. Inställningar och sen ljud. Ni ser stå HDMI ARC där, men det gör det inte från början, utan vi måste gå in här och sen måste vi sätta det på autoläge. Dolby Atmos kompatibilitet ska vara i. Rent teoretiskt sett nu så skulle ju här Netflix-klienten, den inbyggda Netflix-klienten här skulle då visa en liten Atmos-symbol där bredvid HDR. I de här filmerna här. Så är inte fallet. Varför har jag absolut ingen aning om. Och det är också lite så här klassiskt tv. Alla inställningar är rätt. Vi har all hårdvara. Vi vet att det fungerar. Men det fungerar inte. Så vi kör Apple TV to the rescue. Och då är det inte Apple TV-appen här. Utan då är det den inkopplade hårdvaran Apple TV. Apple TV är lite speciellt på det sättet. För att även om du har en TV med ARC. Så räcker inte det till att köra Apple TV Atmos för att Apple TV kör nämligen en okomprimerad variant som inte använder Dolby Digital Plus. Vi ser då dock att allting stämmer här. Om vi går ner hit så har vi då numera Dolby Atmos. Dolby Atmos kommer att spelas upp när det är tillgängligt. Så vi backar tillbaka och drar igång Netflix här istället. Och nu genast så har vi då en Dolby Atmos-symbol uppe också med Dolby Vision som ju är en annan variant av HDR från Dolby själva. Det betyder ju dock inte att allting här har Atmos. Ja. Vad som helst kan vi välja.
Här ser vi då att om den inte har Atmos så är det 5.1. Och har den inte då HDR 4K så står det bara HD. Mycket enkelt och smidigt. Så vi drar väl igång. Det som jag har märkt nu i mina tester är ju att här och till exempel förväntningarna då kanske var lite väl höga. Här till exempel så finns det en flygscen som borde kunna ge roliga saker. Och visst inbillar man sig att ljudet kommer längre upp från flygplanen, men inte så att vi har någon studs upp i taket och sen ner direkt. Med Atmos-material hittar vi under Apple TV-appen här. Och så ser vi här nere då att det står Dolby Vision, Dolby Atmos och lite annat skoj. Det var ju för sig ett ganska coolt intro. Man hörde liksom hur ljudet hoppar och följde med. Givet att ögat spelar väldigt stor roll hur vi lokaliserar ljudet. Så antingen placebo eller att de faktiskt justerar lite höjdled så som Atmos kan göra. Atmos är ju som ett objekt som man kan liksom positionera i en tredimensionell rymd. Så jämfört med vanligt 5.1 ljud eller 7.1 ljud där man liksom säger att en viss ljudkanal ska låta extra mycket och sådär. Vi ska gå till Xbox One här. Det finns en Dolby Atmos-app som går att ladda hem. Den behövs inte. Det är bara om vi ska aktivera det på Dolby Atmos-certifierade hörlurar. Vi går till inställningar. Volym och ljudutgång. Här väljer vi till Bitstream ut. Det betyder alltså att den skickar ut okomprimerat ljudformat. Som då in i tvn och sen ut i tvn. Som den får tolka. Så vi går tillbaka. Väljer Netflix här. Och så trycker vi där. Och så ser vi att Atmos är aktiverat. Sonos Beam eller Sonos Arc? Det var ju lite frågan här som rubriken ställde till den här videon. Vi håller oss inom Sonos-rymden då. Och svaret är väl ganska enkelt. I vardagsrummet, om det inte är för stort, så är det ju såklart väldigt nice med Sonos Arc. Och givetvis så låter den mer, den har högre tryck, den har bättre bas, den är riktigt, riktigt bra. Men för mig så är det ganska naturligt att ha kvar beamen i vardagsrummet. Just för att det är en typ av ljud som jag inte efterfrågar primärt i vardagsrummet. Men här nere, ja, jag har redan packat ihop hemmabion. Och jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den. För jag kommer aldrig tillbaka och jag ska dra kablar kors och tvärs. Och sådär. Givet att det är klart att med takhögtalare så blir det ju bättre. Mycket bättre. Så är det. Men det finns en viss enkelhet. Det finns en viss elegans. Så som den står där nu. Och koppla in subben och bakhögtalarna så kommer jag nog bli mycket lycklig här av detta. Så vad ska vi då prioritera om vi har en budget? Ja, givetvis så är ju Arc ihop med subwoofer och bakhögtalare det bästa. Och det är värt pengarna om du har den möjligheten. Har du inte det men har en budget som är lite mer än Arcen. Då är det nog ändå så att subwoofern ihop med beamen slår en enskild Arc i. Om du bara liksom ska pumpa ut bra ljud så. Subwoofern, Sonos subwoofer är en fantastisk subwoofer. Den kostar jättemycket men den levererar därefter. Och har du inte den budgeten alls.
är till exempel om du vill ha en Beam här nere som hemmabio. Då föreslår jag att du börjar panta burkar eller sälja grejer på Blocket eller Tradera. För att du kommer bli så mycket mer nöjd med Sonos Arc. Och det, mina vänner, var allt för mig. Hoppas ni tyckte det här var intressant. Glöm inte att om ni vill investera i en sån här, använd våra affiliate-länkar nere i beskrivningen, så får vi också en liten slant. Ha det bra, så hörs vi och syns vi. Hej!